Nu ska vi äntligen få svar på vad som går fortast. Vägen till sjöss eller på land. Mm. Susanne ska paddla 1 kilometer. Suldan ska springa 2 kilometer. Och det är klart för start. Det ska bli spännande det här. Hade Susanne inte haft en kanot så hade ju svaret varit givet. Och där är båda iväg åt varsitt håll. Susanne kör rakt mot mål medan Suldan måste ta en lov runt dungen för att komma ner till vattnet igen. Ja, Susanne trycker på ordentligt på de första paddeltagen. Att paddla är lite som att cykla. Man måste pumpa upp själva farten först. Oj, oj, oj. Suldan har redan avverkat de första 150 meterna och är redan nere vid vattnet igen. Det var snabb och hård öppning det här. Riktigt snabb. Och vi ser att Susanne har dragit ner själva frekvensen i paddlingen. Då har hon fått upp farten och kan hålla en jämn och hård takt. Men så upp där Susanne på vägen kommer nu Suldan ångandes. Alltså han är redan i kapp trots omvägar. Ja. Alltså han har mycket högre fart än Susanne och flyger liksom ifrån. Ja. Än så länge så är ju landvägen rätt så behaglig att löpa. Det är inte några större stigningar. Nej. Att kämpa med. Lutningen kommer lite senare i loppet för Suldan.